Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag är jag tillbaka med en halvvideo. Är någon överraskad? Nej, antagligen inte. Idag så var jag och mamma på stan och jag har shoppat massor. För att jag skulle nämligen åka till London egentligen nu förra veckan. Eller när ni ser nära för några veckor. Vänta, min hund ska bara promenera ut här. Men jag blev så sjuk. Jag fick halsfluss och var sjuk i nästan 2 veckor. Jättesjuk. Jag åkte in till akuten och trodde att jag skulle dö typ. Och jag var inte ens kapabel till att resa mig ur sängen knappt. Så jag fick alltså då ställa in den resan, vilket var jättetråkigt. Vi tog så här inte alltså ombokningsbar eller avbokningsbar. Fast vi tänkte att nej, men ingenting kommer hända. Vi kommer åka på nära liksom. Men nej, för jag tänkte också typ, att blir man lite sjuk så det är väl ingenting om man är lite sjuk. Men jag var ju verkligen så sjuk att jag hade så ont så jag grät. Så det blev alltså ingen Londonresa. Men vi åker i oktober istället så att vi har en ny resa bokad. Och den här är ombokningsbar. Ja, just in case. Men i alla fall då så hade jag ju då sparat undan massa pengar som jag skulle ha i London. Jag sa, ja, alltså jag har ju då shoppat loss här hemma nu istället då. Så, idag var jag och mamma och shoppade, shoppat massor. Men jag har inte bara shoppat idag. Eller det jag ska visa kommer jag inte bara... kommer inte bara vara ifrån idag, utan även från lite internetshopping. 2 stycken internetshoppingar jag har gjort. Och den ena är väldigt, väldigt speciell. Alltså vi tar den typ i slutet. Den är fan helt sjuk. Alltså ni kommer dö, tror jag. Eller jag dog i alla fall. Så. Men vi tar börja med det som jag har shoppat då idag. Vi kan ta och börja med Diesel. Jag älskar Diesel. De har så coola kläder. Så, här har jag köpt en kjol som jag hade spannat in. Jag tänkte att jag skulle köpa den här i London. Men eftersom att det som sagt blev någon Londonresa och jag orkade inte vänta dit till att åka dit. Och jag var ju på stan och shoppade med mamma. Så jag bara, nej men då går jag till Diesel och så kollar jag om de har den här. Och det hade de. Så då köpte jag den. Och den ser ut så här. Så att det är en grå jeanskjol med så här ett stort Dieselmärke. Där. Och så den har liksom en liten dragkedja här i sidan. Ja, nej men den här är skitsnygg, jätteskön, sitter jättebra på. Och liksom, jag tror typ inte att den så här är jobbig att åka upp. Eller så när man går. Så det, jag tror att det kommer vara bra, jag har som sagt bara testat den. Men jag gick runt lite i butiken och sånt. Det var någonting annat som var jättebra med den. Jo, att den är väldigt lagom längd på och midja på. Jag tycker den är precis perfekt typ så lågmidjad. Och precis perfekt kort. Så att, ja... Jag är väldigt, väldigt nöjd med den här. Den här kostade 3400 kronor. Så att den är lite dyrare, men så värt det. Alltså riktigt, riktigt snygg. Den här finns i mörkare, så här blå denim också. Den hade jag också jättegärna velat ha, men det fanns inte i storlek, tyvärr. Så att det blev den här. Men den här tror jag att jag har mer användning för ändå. Sen var jag inne på Lululemon. Och här hittade jag 2 grejer på rea. Vi kan börja med den här toppen. Det är en rosa liten sport-BH. Typ eller linne, alltså träningslinne. Jag tror att det här är exakt samma färg som jag har ett annat sätt i. Så att jag tror att jag kan använda den här toppen även till de byxorna jag har. Ett par så här långa träningstights som jag visade i min förra kollektivhall, tror jag. Men lite så här babyrosa, men åt det lite så här lila hållet nästan. Alltså om ni fattar, den är ju rosa. Men den går åt det lila, kallare hållet kanske man kan säga. Väldigt, väldigt fin. Och till den då så köpte jag ett par shorts. Tada! Så det är bara ett par träningsshorts. Så jag gillar inte att de inte har så här scrunch i rumpan. Men annars, alltså så sitter de här ändå så bra och så snyggt och så. Så jag provade i dem och efter att jag hade provat det här, då var jag helt såld. Så jag bara, nej men jag måste ha. Så då köpte jag med. Och det här var då på rea. Så att shortsen kostade 440 kronor istället för 680 kronor. Och lidret kostade 590 kronor istället för 700. Slang, slang, slang! Sen var jag inne på Kubus. Och där så köpte jag 2 stycken bara basic långärmade tröjor. Så här ganska så här tunt material så. En grå, eller så mörkgrå. Och en lite så här brun. Tada. Och de här är planen att jag ska ha som ridtröjor när jag rider. Och de här kostade 199 kronor styck. Sen var jag inne på Sadig en Voltaire. Jag är så dålig på att uttala det, så ingen mobbning här. Där så köpte jag en keps bara. En svart keps. Väldigt basic. Så, men snygg. För att jag vill ju börja försöka typ använda keps. Så att jag tycker typ att jag är ändå så här. Jag tycker det är snyggt. Jag tycker det är så snyggt när andra har keps. Och jag har haft en svart keps, men den är borta. I don't know. Liksom vart den tog igen. Jag har bara en vit och det är typ sällan jag har kläder på mig. Så att den vita passar till den outfiten. Så en svart keps bara så.
Den här kostade 1000 någonting. Ja, den kostade typ 1100 kronor. Jag har inte kvittot på det för mamma råkade få med sig det kvittot. Men den kostade annars 95 euro. Sen var jag inne på Zara. Eller Zara var faktiskt första butiken jag var inne på. Så att ni vet, jag har inte sagt det här i ordning. Men det spelar nog ingen roll, ingen bryr sig om det. Så där inne på Zara då så köpte jag en jättemysig rosa tröja. Och den här kom även med, eller inte kom med. Det fanns matchande mjukisbyxor att köpa. Men jag tyckte inte att de var typ jätte... fina. Eller jag orkade inte prova dem bara så att jag köpte inte dem. Så jag köpte bara då tröjan för att jag tyckte att den såg så mysig ut och jag älskade färgen på den. Så en sån här lite mysigare tjock tröja. Och den här kostade 229 kronor. Sen så köpte jag även inne på Zara en röd topp. Den här var super super fin verkligen. Så den är såhär, man knyter den runt halsen. Ja, alltså ni ser ju när jag har den på mig. Alltså bara en riktigt riktigt så snygg topp. Och den här fanns lite så svart och någon annan färg och så. Men jag kände att rött, jag har inte så många toppar i rött och det är väldigt, väldigt fint med rött. Så den tog jag. Den här kostade 199 kronor. Sen var jag inne på And Other Stories. Och där köpte jag först ett set örhängen. Eller säger man ett set örhängen? Ja, jag vet inte. Men ett så här paket med två örhängen. Två par örhängen. Ja, såna här ringar. Så det är ett par lite större ringar och ett par lite mindre men fortfarande ganska stora ringar. För att jag vill ha nya, jag älskar att ta ringar, men jag har ganska så små nu. Men jag vill ha några större och jag har några i den här lilla storleken sedan tidigare. Men de har typ tappat färgen lite. Och sen vill jag ha några som är lite större men inte för stora. Och de här tyckte jag var väldigt, väldigt bra storlek. Så att, ja. Det här lilla paketet kostade 290 kronor. Sen så köpte jag en t-shirt. En bara vanlig grå t-shirt. Åsnice material och så. And Other Stories har väldigt så här, fina kläder. Alltså de är så här, nice bara. Den här kostade 270 kronor. Jättenöjd med den. Och sen på And Other Stories så köpte jag även den här tröjan. Det är en grå långärmad i jättetrevligt material. Alltså den är så mjuk. Den är jätteskön verkligen. Och lite så här ändå urringad. Lite lagom urringning. Jättefin. Och den här kostade 790 kronor. Yeah. Sista butiken jag var inne i, inte sist dock. Men ja, Brand Melville har vi nu. Jag älskar Brand Melville. Alltså jag vill typ bara ha alla. Jag vill typ att hela min garderob ska se ut som Brand Melville. Alltså dels galgarna där inne är så här så fina och söta. Bara allting är så gosigt och mysigt och bara det är någonting med Brandon Melville som är såhär, alltså det är bara så nice. Så att jag hittar alltid massa grejer där inne. Alltså det är, ja. Och grejen är den dock typ att allting ser typ så likadant ut. Och de här har ju då one size på typ, jag tror att allt där inne är one size och det tycker jag inte är jättenice. Ofta så finns det väl ändå typ någonting för alla. För att vissa kläder, vissa one size grejer är alldeles för stora för mig. Vissa one size grejer är alldeles för små för mig. Men mycket passar ändå. Och det är så sjukt att grejerna passar. Jag kan ju känna när jag håller på med att det här hade passat någon som var mycket mindre än mig. Och det hade även passat någon som var mycket större än mig. Så att det kan vara bra. Men ibland är det inte alltid bra. För att jag tycker att också många av grejerna är så de precis passar mig. Och då undrar jag ju hur ska det här kunna passa någon annan när det är one size. Och den passar mig perfekt. Det är så här, ja, jag tycker det är lite, kanske inte jättebra. För det gör ju säkert att många känner sig, vad säger man, exkluderade. Ja, för att de inte har storlekhet för alla. Det blir ju lite dumt och kanske inte står bakom jättemycket. Men whatever, annars älskar Brandon Melville. Deras kläder är asnice. Så i alla fall, först så hittade jag den här toppen. Det är en röd t-shirt. Lite speciell t-shirt för den har lite så här, ärmarna är lite konstiga. Och urringningen, om ni ser, eller om ni fattar. Men den är väldigt fin. Och skön, såhär, bara en basic t-shirt, så. Lite såhär mörk, vinröd, eller ja, vinröd typ. Den här kostade 220 kronor. Sen så köpte jag ett par shorts, ett par vita mjukis shorts. Och de här har i samma färg som den här tröjan jag precis visade, så står det 32 där nere. Och jag tänkte typ att jag kunde ha dem här tillsammans för att det liksom matchar lite. Så att det är en liten outfit då som jag plockade ihop. Jättenöjd. Och jag älskar mycket shorts också, så att det är nice. 264 kronor kostade de här shortsen. Sen har vi nu två stycken linnen kvar. Och vi kan börja med det här. Och alltså för det första, tyget. Så mjukt och skönt och mysigt. Och sen så står det Stanford. Och om ni har sett Hannah Montana så är det skolan då i sista serien som då Miley och Lily börjar på. Så jag tyckte det var lite kul. Så den köpte jag här.
Ja, vad kostade den då? Den här kostade 220 kronor. Och nu till sista då på Brandy Melville så köpte jag det här linnet och det här är så gulligt. Och jag har typ hur många sådana här som helst. Och jag tröttnar aldrig, men jag har ingen i den här färgen. Inte exakt från Brandy Melville, men jag har hur många som helst som har så här spetsband. Jag tycker det är så fint, jag tycker det är så nice bara. Så att nu har jag en som är blå, mörkblå med vit spets. Så, jättecute. Så att ni är jättenöjd med den här också verkligen. Jag tyckte det var en fin kombo. Och den här kostade 198 kronor. Så det var då allting som jag shoppade idag på stan med mamma. Men nu har jag då som sagt en internetshopping beställning. Nej, två stycken då. Men den första är i alla fall ifrån Gida Trikot. Och den här shoppade jag hem när jag låg och var sjuk. Ifall någon undrade liksom. Så att vi kan börja med att jag köpte på Gida Trikot den här t-shirten. En rosa t-shirt. Också så här en jättefin babyrosa färg. Ja, jättefin. Kunde inte motstå. Den här kostade 159 kronor. Sen så köpte jag den här toppen. Det här är ett rosa linne med en sån liten knutning där fram till. Sen en så här, ja, alltså jättefin också. En väldigt så här ljus rosa färg. Och den här toppen har jag i grå sen tidigare som jag gillar väldigt mycket. Så att då köpte jag den i rosa. Och den här var även på rea. Alltså jag tror att den här kostade typ ingenting. Den kostade egentligen 259 kronor. Men jag vet inte vad den kostade på rean. Men det kan ha varit typ, alltså jag vet inte vad det är, men jag tror att den kostade typ 70 kronor. Alltså den var typ jättebillig. Jag kan säga fel där. Ska jag kolla eller? Ja, precis. 78 kronor kostade den. Väldigt, väldigt nöjd med den. Sen så köpte jag en grå topp. Så här är det bara en långärmad tröja med väldigt öppen rygg. Så det är väldigt fint. Så man ser min fina tatuering jag har på ryggen. Bara en grå topp, så väldigt nöjd med den. Gillar basic toppar bara så här väldigt mycket. 229 kronor. Vi går vidare och då har vi ett par byxor. Ett par rosa. Så här är också så här bibrosa, så jävla fint färg. Jag kunde verkligen inte motstå. De här kostade 359 kronor. Och de här har jag även i grått sedan tidigare. Som jag tycker om jättemycket. Alltså de är så mysiga. Så att då tog jag dem nu då även i rosa. Jättenöjd verkligen. Vi går vidare och då har vi ett rosa linne. Ja, mycket rosa här. Det här linnet har jag sedan tidigare i flera färger. Och även haft i exakt den här färgen. Men jag råkade tvätta den med svart. Så att den blev typ lite missfärgad. Så att jag ville ha en ny. Men nu har jag ett samtal här så. Hallå! Okej, I'm back. Johannes ringde. Men då, det här linnet då i alla fall. Som sagt, mitt andra blev missfärgat så att nu har jag ett nytt. Och den här kostade 99 kronor. Sen så har jag köpt en till rosa topp. Och så här ljusrosa, jättefin färg. Lite så här ribbat material. Ganska stor och så här fin urringning. Ja, men så här, annars bara så här basic topp. Men väldigt så här nice, skönt material. Och den här kostade 199 kronor. Och jag köpte även den i svart. Så att vi har den svarta här. Ja, alltid bra att ha alltså svarta toppar, basic toppar. Det är väl typ det jag äger mest av. Så att ja, jättenöjd med alltihopa. Härifrån Ina Trikot. Ja, och den kostade alltså då också 199 kronor. Så nu hörni, kommer vi till den här sista grejen som jag pratade om. Och nu för att ni ska typ fatta grejen så måste ni ha sett Hannah Montana. Eller typ gillat Hannah Montana. För att jag är ju besatt av Hannah Montana. Jag älskar Hannah Montana så mycket på en helt sjuk nivå att typ, alltså blir typ konstigt. Och då är det så att det finns på eBay en person som säljer Hannah Montana kläder som har varit då med i serien. Inte de som har varit med i serien, men likadana som då Miley har i serien. Så att jag har köpt nu en outfit och en annan, eller tre stycken plagg har jag köpt nu då som är som Miley har på sig i serien. Jag vill även beställa ännu fler som är, hon har när hon är Hannah Montana och såna här grejer. Men jag började i alla fall med de här tre Miley-plaggen så att nu så ska ni få se dem. Så att vi kan börja med den här hoodien. Och alltså jag är så glad över det här. Wow. Och den här är verkligen så fin också. Den här tycker jag är så söt. Så att det är en brun hoodie med lite så här blombroderat på så här detaljer. Så. Tara. Alltså jättefin. Och jag lägger in bild på när hon har den på sig i serien. Den här är känns liksom, den känns verkligen så bara Miley, alltså Hannah Montana. Så jag vet inte, den är ikonisk känner jag bara att jag är så här, ah, gud, jag, nej, alltså jag älskar den så mycket. Bara så roligt att
få ha. Alltså så kul att bara få äga liksom. Så, ja den. Och det här var ju då ganska dyrt. Vänta, nu ska vi se. 567, 6. Jag betalade typ nästan 7000 för, nu ska vi se. Ja, den här betalade jag ungefär 2000 kronor för. Jag vet inte exakt för det var i dollar. Sen lägger eBay på massa så här taxes och sånt här. Men 139 dollar låg den ute för. Sen var det bara 500 för frakten, bara för den här. Plus taxes och grejer. Så att den blev runt så 2000 kronor för den tröjan liksom. Sen nu då så har vi en outfit. Mm-hmm. Ja, och här är de två plaggen. Vi kan börja med på kjolen. Så det är en liksom så här blommig kjol med så här lite grön och blått och brunt i och vitt. Och sen har vi då en topp och det här är en så här stickad topp. Alltså det är egentligen bara så ärmar, en kofta så. Den här är lite liten, eller jag har lite för stora tuttar typ för den här, så att den sitter liksom verkligen typ, alltså jag knyter den typ över mina bröst. Medan Miley har ju den typ, hon är ju barn där också i den serien, så att hon hade ju nog inget där alls där. Så att den sitter lite olika på oss. Men ja, jättefin. Den har så här lite glitter i det gröna tyget också, vilket är så här, det är fint. Så att ja, jag lägger in en bild från när hon har den här då i serien. Och den här gröna kostade 189 dollar och kjolen kostade 149 dollar. Men alltså för allt det här med frakten och allting så betalade jag typ 8000 kronor. För att jag fick även en tullavgift sen på typ 1800. Så det blev riktigt dyrt. Men så värt det. Alltså, det är henne mot henne liksom, hallå. Så ja, mm-hmm. Så att det var alltså det sista jag hade att visa nu för den här halen. Alltså jag tycker det här är så kul bara att ha de här kläderna. Alltså det här är ingenting jag kommer gå och klä mig i till vardags. Säkert den här bruna tröjan, men kanske inte det här. Men jag tänker typ så här, man kan ha på Halloween till exempel. Och sen det är bara typ så här, det är bara typ så kul att ha. Alltså jag kan inte förklara känslan. Jag älskar de här grejerna. Jag är jättenöjd verkligen med allting som jag har shoppat. Jag har verkligen gått loss. Ja. För jag typ känner så här, jag måste trösta mig lite för att när jag var sjuk och så då. Och sen då, plus att jag åkte aldrig till London, så då började jag trösta mig lite med det också. Whatever. Så, det var allting för den här videon. Hoppas att ni har tyckt det var roligt att kolla på den. I så fall får ni gärna lämna en like och glöm inte att kommentera och prenumerera. Så hörs vi till nästa.